Jag har nog spelat så här från och till sen var riktigt liten med en paus där någon gång under tonåren. De flesta online-spel har ju någon slags chattfunktion. Mycket är det ju just i de här alla skjutspelen och sånt som man får höra kommentarer. Jag tycker att det som man får höra, så det är ju det klassiska kvinnor får höra ju att de är antingen horor eller feta eller både och. Och det blir ju lite liksom dumt för att den här människan vet ju inte vem man är, vet inte hur man ser ut och vet inte någonting om en. Och då har jag liksom ibland också brukar bara ge som svar att förstår du att du har ingen aning om vem jag är. Att kommentera mitt spel istället, vad jag gör i spelet, så kanske jag blir sårad. Jag har nog kanske fått höra också om liksom en viss accent har jag ju när jag pratar engelska. Och då har det kunnat komma sånt som att du sluddrar på som du skulle ha en gigantisk negerkuk i munnen. Och då blir man ju lite sådär att vad ska jag säga till det där? Alltså jag tycker definitivt att det måste få vara en del av spelet att man liksom... Att man kanske kommenterar lite fult ibland också, men jag tycker att gränsen ska nog gå vid det där, det ska inte gå utanför spelet. Men det är ju också någonting som man kan ju inte, man kan ju förstås kontrollera det på så vis att man stänger av liksom, att man hör inte vad folk säger. Det gör jag ibland om jag inte bara orkar. Eller att man stänger av meddelanden så att de inte kommer fram om man inte är kompisar. Jag har nog stängt av spelet på grund av någonting vad någon har sagt åt mig, men då har det inte haft att göra med liksom sådana hatfulla kommentarer, utan då har det haft att göra med att någon på riktigt har försökt liksom ta reda på saker om mig. Och det har varit det där att folk liksom håller på att googla fram en tills de vet var man jobbar liksom, och det blir bara sådär att okej, att det här känns inte bekvämt. Egentligen tror jag inte att kvinnor får mera skit än män. Jag tror att män får precis lika mycket skit som kvinnor också, men det är lite annorlunda saker man säger åt kvinnor. Och jag tror att kvinnor blir mer trakasserade. Just det här att man blir spammad och liksom frågar om väldigt personliga saker, det tror jag att händer mer åt kvinnor. I synnerhet äldre spelare har ett litet ansvar där också. Att jag tycker att hör man liksom, i synnerhet yngre personer skrika ut sådant åt varandra, så tycker jag nog att jag har den där lilla skyldigheten att kommentera att hej, liksom, sluta.